Hallå boys! Bara är tillbaks, det var jävligt länge sedan och vi är tillbaks med en FIFA 16 pack opening eftersom det är FUTMAS paket ute. Och vi har fixat lite points. Och anledningen till varför jag inte laddat upp så jävla mycket är för att jag har börjat jobba nu. Så det är full fräs på jobbet nu, jag är skittrött när jag kommer hem och såna grejer. Men jag tänkte så här, jag kommer ju dra upp till Norrland nu, fira jul där uppe. Så jag tänkte, varför inte avsluta det här året med en pack opening? Jag vet inte när den kommer komma upp dock, eftersom jag åker idag. Så när ni ser den här videon så är jag redan där uppe. Eller kanske redan har varit där uppe om jag inte hinner lägga ut den innan jag åker. Men pack opening som sagt, grymma informs också. Di Maria, massa spelare. Så vi kör igång direkt. Spelpaket, guld, premium. Kommer ha lite musik i öronen också. Så får vi se vilka vi får. Om vi får någon bra. Vi börjar med någon rare. Kabaj, Basta. Helt okej okay alltså. Men det här är ett... jävla vad högt det är. Men som sagt alltså, det här är ett nytt konto. Så jag kommer bara öppna lite chilling billing på själva kontot som sagt. Vi får hoppas att vi får någon bra. Så någon inform skulle sitta gött alltså. Andra paket, kom igen. Och vi får Lukaku, han är riktigt jävla bra. Amrabat också bra, kommer skicka de två till klubben. Jag vill bara se om Lukaku går för någonting. Nej, det gör han nog inte. Men Lukaku är en bra spelare där. Enligt min åsikt så är han vår bästa spelare än så länge alltså. Han är vår bästa spelare än så länge. Han tar Serugu faktiskt. Och en fransk striker, det är Gignac igen. Welbeck också. Men vi kommer inte spara någon av de spelarna alltså. Gignac, bra skott. Wellback, hyfsat pace och så, men nej, det är fan inte värt alltså. Det är inte värt att spara dem. Tredje packet nu, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Vänsterback från Brasilien, och det är Marcelo. Jajamän. Får lite cash där i alla fall. Inte mycket dock, men det är en bra vänsterback. Det är en bra vänsterback, så han kommer vi spara. Det var, undrat om han är våran bästa spelaren så länge. Högst ratad tror han i alla fall. 83, jag tror inte vi har fått en 83 ratad. Men Lukaku tycker jag själv är bästa spelaren så länge. Han är riktigt jävla bra. Kom igen, mittfältare från England. Det är Stevie Gerrard. DeMarcus, bra vänsterback där. Men ingenting annat. Alltså jag vet inte. Det går inte bra. Det går inte bra boys. Fucking Boateng mannen. Boa fucking Teng. Cashing, där får vi lite cash. Väldigt bra mittback där. 49 000. Catching säger det. Och bara går lite, eller plus och plus har vi inte gått. Men vi får tillbaka lite cash, vilket är skönt. Fan vad gött. Ratatatata. Ratatatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatata. Ratatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatata. Ratatatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatata. Ratatatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatatata. Ratatatatatatata. Hej. Funkar det fan inte ens att sjunga med låten? Fan, jag tänkte ändå att vi fick ett gött flow där. Vi liksom gled igenom massa pack. Dock fick vi inte en jävla vi fick inte en enda spelare där alltså. Ben, den, den, den. Den, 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 den. Två bra spelare faktiskt. Baines och Boni. Vi kommer spara båda dem. Jag tror inte de går för någonting dock. Men två bra spelare alltså. Ganska bra pack. Ganska bra pack. Kom igen nu då. Jag vet inte hur många packs vi har öppnat. Vi har öppnat för 7000 FIFA poäng tror jag, eller någonting. Så vi rushar igenom de här poängen alltså. Vi får ju inte en enda bra dock. Nu kör vi boys. Lite Magnus Uggla. Kan ni ge oss tur? Dun, dun. Dun, dun, dun. Fast vad saknar allt av värde. Varje månad den 24. Men i samma stund som lönen går att nå. Ska det genas ut och handlas.
Medan kläffet förvandlas och sen man svurit aldrig mera. Äta nudlar ifrån Tokyo. Ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje peng. Då finns det ingen som tar den. Man är kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vet. Den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar den. Man är kung, kung, kung i baren. Det är värt att leva fattig en dag. Och man får vara kung för en dag. Smaknar samma måndag med obeskrivlig vånda och festat upp varenda liten slant. Fan, vi får Özil. Smack that fucking ass, mate. Hotas utav vräkning och för att ända och tyra sätta stereon på pan. Jag har huvudet är glömt, läget fördömt. Är det på lörningsdagen glömt? Då finns det ingen som tar den. Man är kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vet. Den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar den. Man är kung, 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 sista packet boys. Det är värt att leva fattig en dag. Om man får vara kung för en dag. Hit med 10 pepparshots, starköl, nötter och chips. Fixar du det jävligt fort så blir det mycket till. Då finns det... Nej, boys! Det här var allt för den här packöppningen. Vi fick några av våra spelare faktiskt. Vi fick Jerome Boateng, Baby Boateng. Vi fick Mesut Özil, The Owl. Vi fick Marcelo, Lukaku. Vi fick några bra spelare, men jag tror inte vi gick jävligt mycket back. Men jag ville göra en video nu alltså. Och som sagt, det var jag tror det här kommer vara sista videon innan i år. Jag hoppas att ni har haft ett underbart år. 2015 har varit riktigt jävla nice. God jul Eva. Vad snackar jag om? Nej, men god jul boys. Jag hoppas att ni har en underbar jul. Och jag hoppas också att ni har ett underbart gott nytt år. 31 december som sagt. Så ses vi i nästa episod. Och jag hoppas att ni har gillat videon också. Glöm inte att lämna en tumme upp som sagt. Vi fick ändå 2-7 ratade spelare. Så peace boys.